Det här är ju Spelsoffans extra material på min YouTube-kanal. Ja, som ni kanske känner till så har vi spelat in flera avsnitt tidigare som finns på Barnradions YouTube-kanal. Och det är så här att vi har fått in en massa frågor här i en stråhatt som kommer från Instagram. Så vi ska väl ta och svara på lite sånt. Ja. Ska du börja? Ska jag börja? Okej. Okay. Börjar du. Fredrik Dahl, vilken är din favorit-youtuber? Jag tänker att båda kan svara på det. Jag tycker ju om att titta på Davids videos faktiskt. Jaha, ja, okay. Men annars så gillar jag Markiplier. Han är bra tycker jag. Yes. Jag älskar ju Angry Video Game Nerd och typ Nostalgia Critic. Mm. Det behöver inte vara så här, spelrelaterade grejer, men jag tycker om sånt. Ja. Man recenserar filmer och spel och sånt. Men om man ska ta svenska så måste jag inflika och säga att jag tycker verkligen om att titta på Dunderspelar. Det rekommenderar jag. Okej. Okay. Då plockar jag nästa här då. Ta var den här tjocka lappen då. Mm. Astrid Hed undrar: vad gör man om man spelar ett spel på sin YouTube-kanal som man själv gillar men tittarna inte tycker om? Oj, det var en bra fråga tycker jag. Jättebra ja, fråga. Det var det. Jag tycker inte det gör så mycket. Du kan spela in lite vad du vill egentligen. Så kanske den publiken som hittar det spelet, som gillar det spelet, kanske hittar din YouTube-kanal och börjar gilla det. Alltså i början när man startar en YouTube-kanal, då ska man ju testa en massa olika saker tycker jag. Mm. Man ska liksom nästan kasta grejer på väggen och se vad som fastnar. Så får man se vad tittarna gillar, så kanske man hittar sin nisch där någonstans. Ja. Det var ett jättesvårt namn. Hur kom du, Kimmy, på hur ditt Minecraft-skin skulle se ut? Jag tror att du fick den frågan då, ja, för jag skulle ha dragit den här. Ja, varje gång jag ska spela online så då vill jag alltid vara så här cool på något sätt. Man skulle komma ihåg när man har sett mig och så. Mm. Och det var innan så här, typ min YouTube-tid om man säger så. Mm. Men i alla fall så, mitt skin skapades genom att jag hittade något färdigt skin på kroppen på Minecraft då. Och det var coolt så här med, vet du det, jag tyckte så äventyrligt ut och så här creeper mantel och så, och sen så minns jag att jag satt typ i paint eller någonting och gjorde ansiktet och gjorde så här zombie grejen för sig typ så här. Jag hade sett någon liknande tror jag. Men då så jag visste inte riktigt hur programmet funkade när man gjorde skinsen. Så då ja. Då satt jag och pillade väldigt mycket. En väldigt snyggt skin måste jag säga. Tack. Den är från Nathalie ZZ. Har ni ett annat jobb bredvid YouTube eller utbildar ni er? Nej, jag kan ju faktiskt börja flika in här att jag inte alls för länge sedan slutade en utbildning som maskinmekaniker. Yes. Och då så gjorde inte jag så mycket YouTube medan jag studerade. Men nu så är det bådas heltidsjobb om man säger så. Precis, jag har kunnat jobba med det här i alla fall 4 år då. Mm. Så det är tur. Ja, nästa då. Mm. Ska vi se här, Rasmus_J05. Vad är det bästa med UFO tycker Kimmy? Och vad är det bästa med Kimmy tycker UFO? Ja. Det är att du är så himla, alltså du är så himla snäll och du är jätteduktig på att lyssna. Du har väldigt lätt att känna för andra människor. Hur, liksom speciellt hur jag känner i vissa situationer och så. Ja. Vad snäll du. Det är bästa med mig. Det bästa med Kim. Det är att hon är en så bra människoälskare. Hon vill allas liksom välmående. Och hon är så bra person liksom. Hon är vacker, fin, snygg tjej. Och hon är så snäll och ja. Det är bara en fantastisk person att leva med. Jag vill genera. Pite Elliot. Bor upp i Piteå antar jag. Ja, kanske. Ja. Har du någonsin tänkt på att delta i e-sport? Nej, jag känner inte att jag är så bra på något spel. Jag vågar inte. Men det var en bra fråga. Ja. Ja, då var det allt då. Det är ju så att det finns ju 4 till avsnitt att kolla in. Mm. Och det finns på Barnradions YouTube-kanal som jag tycker att ni ska kolla in. Yes! Och glöm nu heller inte att kolla in Spelsoffan, en podd som jag och Kim varit med i. Ja. Finns på appen Sveriges Radio Play och barnradion.se. Ja. Så är det. Tack för att ni kollade. Hej då! Hej då!